Akta han biter! Vilken jävla dåre. Nu har han åkt i 200 meter efter en mus och lyckats ta på fjället. Herregud. Ja, det är ett Albin. Det var fångsten. Nu mår du släppen, Albin. Ja, håll du hunden då? Ja, sitt. Släpp vägen då. Måste släppa han. Så han får kuta ner i snön. Han... absolut inte ha honom på ansikte. Albin! Oh, ser du? Nu drar han iväg. Han gömmer sig där. Nej, men Albin, låt oss vara. Vad duktig du var, Albin. Stanna. Stanna. Jag gjorde det på mig.